figur. Kopiad, en femårig mörkbrun hingst efter amerikanaren Texas och halvfranska Bibi Girl. Ja du Sören, det här är någonting som du har sett fram emot att få granska kopiad. Ja, jag hade hoppats få göra det och det är ju verkligen intressant att få ta del av detaljerna och känna skelettets fullkomlighet, för att det här är en som har klarat uppfödningsperioden. Till skillnad mot 70-80-90% av unghästar i allmänhet som är fyllda i alla ledavdelningar. Vad är det du tittar på speciellt när du går igenom honom? Ja, det är ju bredden mellan ögonen, som jag har sagt så många gånger. Öronvinkeln, ganachernas bredd. Som ju gamla hästkarlar alltid har hållit för att det ska vara tre fingrar, och den här är det plats för det, va. Men så finns det ju undantag som piskorp, som man inte knappt får in två fingrar mellan ganachen, och ändå har hon gått så fantastiskt bra. Så det finns alltid undantag från regeln. Näsborrarnas storlek är ju inte utpräglad heller på den här killen. Ändå så får han ju tillräckligt med luft, så att det finns alltid undantag från gamla regler. Och en vackert ansatt hals som premiärsgubbarna talar om. Och med lite välvd hals också, så att det är en vacker kontur där uppe. Rätlinjerade ben, perfekta framben. Med ordentligt långa kotben. Nu är botsen på så att det döljer ju. Men just längden mellan kotleden och hovleden här, ballen, som är så viktigt att det är lite längre på, och fjädring alltså. Sören, du låter entusiastisk. Det är sällan jag har hört dig uttala om en häst på det här sättet. Ja, nej, jag har faktiskt ingen motsvarighet av dem som jag har sett under åren, så att det är ett speciellt undantag. Erik står bakom här, Sören. Är det någonting du vill fråga honom om? Ja, det är ju temperamentet på den som du har haft lite grann bekymmer med, va? Men det är väl inte någonting som har spökat sista året i alla fall. Det var så många som man väl var lite för ivrig. Ja, just i första 3-4 startarna han gjorde som treåring, då var han väldigt ivrig. Han tog nästan inte travsteg. Det är ju ur volten, va? Men han har hela tiden blivit bättre och förnuftigare, tycker jag. Och han är på väg att bli en komplett tävlingshäst, så att jag tror han klarar den biten också. Världsrekordet på 1000 metersbana är översatt i kilometertid 1:10,8. Finns det förutsättningar idag, Erik, för att slå ett nytt världsrekord? Nej, jag tror faktiskt inte det, för att banan är inte dålig, va? De har jobbat jättebra med banan, har gjort allt vad de kunde för att de ska bli fast och fin, men tyvärr så är utskiktet på banan för lös, så att jag tror inte det finns någon möjlighet att kunna köra världsrekord idag, inte. När klarar han det idag på det underlaget, då skulle han gå nytt världsrekord för alla kategorier om man bor i Amerika. Det är ingen tvekan om det. Gick han på medellandsbanan, vet du, som ju är knallhård, och där de körde 9,5 nu och bara för några 14 dagar sedan, så skulle han klara det, jag är övertygad om det. Och titta, ska ni se, Sören Nordin som leder defileringen till Årjängs stora sprinterlopp har fått på sig samma dress som han hade när Francis Bullwark tävlade, Väsby Stuteris klassiska färger.